nicht nicht mehr haben Radio. Okay. Ja, mm. Det är cool master. Ja, det är fem, tror jag. Att det, men jag tror det är fem. Det är power soda. Ja, power soda. I'm playing Abu. Jag vet inte. I'm playing CS. Nej, det är part 5. Ja, det är part 5. Och idag spelar vi Habbo.se. Det är jätteroligt. Ja. Vi lyssnar på Habbrad just nu. Vi kan lyssna på www.habbradio.net. Mm. Det är äga. De står. Ja! Det är nice. Mm. Jag tycker om Nicki Minaj. Jag lyssnar på den låten nu. Mm, den är nice. Är det du som är pro på CS? Ja, lite. Headshot, baby wolf. Ja, det kan jag spela lite wolf team. Ja. Jättekul att spela wolf team. Det är nice. Kolla här mina emblem. Ja, vad är det, förlåt? Who's like Jäger? Nej! Jag sa inte att de skulle spela den. Nej, det är taskigt. Men här är i alla fall Habblatsrummet. Och det är ganska nice, det är ganska mycket folk. Jag kan kolla mycket folk. Det är 46 personer. Och, i det här rummet? Ja. Nej. Jo, jag ska rösta tumme upp här. Man trycker bara på den där tummen. Blipp! Och jälar! Nej, men i alla fall. Ja. Oh. Nej, det är easy match. Okej. Okay. Och han. Jo. Här är han, ägaren. Han heter Delfin. Delfin. Älskar. Jag vet inte, jag bryr mig inte. Där, Delfin. Slakare. Jag måste kolla vad han som älskade våra bioklippet. Han kanske kopierar den här med, men då blir vi glada. Kanske vi får lite tumme upp eller så. Jag hoppas han kopierar den. Det är nice. Alltså. Då kan vi göra likes. Ja, det var fett skyrre. Eww. Come on, Darien. Ja, mitt spel, han hette... F11 slutar spela MLP. Aj, oj, det. Ska vi inte prenumerera på honom? Nej! Nej, men han är skyldig det som hjälpte oss att få lite mer likes. Men vi är jättebra. Vi kommer nog bli lite kända snart. Ja. Tusen visningar på varje videoklipp. Ja. Ja. Vad är det för låt? En Moves Like Jagger. Jag skriver www.youtube, nej, youtube, nej, jag ska inte reklamera. Labo! Ja? Vad är det för låt? Musla Jäger! Ännu. Nej. I got the moves like Jäger. Håll chef. Här är min gubbe, Tibrov. Du kan adda om du vill, kanske vill prata. Mm. Jag finns på Habbo, det är bara söka på. Jag kan skriva i beskrivningen vad jag heter, kan ni adda mig kanske? Ni vill adda mig på Skype.
Ja. Skriver jag här. Ja. Random. Random. Ja. Random. Mm. Är det random people 1337? Ja, kan ni adda mig så kan ni ringa till mig om ni vill snacka lite. Ja. Ni får bara se till att ni har addat mig på YouTube då. Mm. Annars blir jag ledsen. Ah. Vi verkar vara lite kändare. Ja, det är nice. Kolla, det är så här fett nice för han hade ju lagt upp det på sin kanal. Ja. Och de har skrivit så här: tack älskar hemsidan. Ofta du gjort en respect man. Eller respect man. Ja. Ja, så därför måste vi fortsätta. Det är ett riktigt hårt spel, så alltså, vi har inte riktigt gjort det, men eftersom vi spelade så är vi liksom bäst på spelet. Liksom. Ja. Mitt motto det är så här, jag är bäst på. Det är fan sant. Tolla här. Vad är det för låt? Amazing. Ja. Oh, amazing. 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 Den låten är ganska bra ändå. Jo, håll käft. Ja, Danny. Jo. Men jag tycker om Justin Bieber mer. Labo! Svara på Habbo. Svar på Habbo. Men jag mår illa. Vad skrev du? Kolla väl på Habbo. På chatten. I chatten. Men sen i chatten. Nu. XD. P12. Men ja, alltså det var allt för den här gången, men jag tänkte vi kanske lägga upp en video snart igen. Men det här var smakprov under kvällen, så det kommer mer under kvällen. Hej då allihopa. Ja, hej då.